Kristoffer Mastermäki, välkommen till Örebro Hockey. Tack så hemskt mycket. Hur har första dagarna varit? Det har varit kul. Kul att vara på plats och lära känna grabbarna och flytta in i staden och kolla runt lite. Så det har varit lite långa dagar i början såklart, men väldigt, väldigt kul. Berätta lite om dig själv. Vem är du som person? Ja, vem är jag? Ganska tystlåten, i alla fall till en början. Försöker vara snäll och ta hand om alla och se så att alla mår bra och ganska ödmjuk, tror jag. Det hoppas jag i alla fall. Du kastas rätt in i hetluften med testvecka. Hur känns det? Det känns bra. Testveckor är väl alltid lite jobbigare, så, men det är ganska skönt att få det avklarat direkt så man slipper gå runt och vänta på det. Så tufft, men bra. Vad har du att säga om gruppen, så här, de du har träffat så här långt? Nej, men jag tycker att det är en bra grupp. Bra sammanhållning och bra grabbar och vi är väldigt roligt ihop. Och enkel att komma in i också, det är viktigt i början. Så jättebra grupp. När du inte spelar hockey, vad gör du då? Vad gör jag då? Kolla på hockey. Nej, men det blir väl långa promenader med hunden och fixa och trixa hemma med tjejen. Och, inte så mycket egentligen, utan det är mest hockey. Ja, men det låter bra. Avslutningsvis, vad har du för förväntningar nu på säsongen som drar igång i höst? Nej, med höga förväntningar. Jag tycker att vi har en jäkligt bra grupp här och vi ska bara få ihop det så tror jag att det kommer bli jäkligt bra. Man siktar på att vinna varje match här och sen ta så långt som möjligt. Men mål för säsongen, det får man väl ta senare. Men som sagt, jag tycker att vi har en så bra kapacitet i gruppen just nu så vi siktar på att vinna varje match. Det låter bra. Stort lycka till. Tack så mycket.